är vi utanför en restaurang här på Backpackersgatan. Vi brukar äta här. Lite roliga turister. Vi står ute på trottoaren här nu. Inge och Maria, de sitter inne där. Vi har beställt lite mat. Hello! Här har vi Dai. Han är inkastare här och jobbar här. Lite trevlig kille. Hello! Så en annan tjej här, kommer inte ihåg vad hon heter. Hello! Här är inne i restaurangen. Ett speciellt mycket folk. Jo, förresten nu ljuger det är ganska fullsatt, men det är ingen stor restaurang menar jag. Då har vi en kille till som jobbar här. Jag vet inte vad han heter riktigt. De var trevliga allihopa. Och den här tjejen är inte